Anna har ju jobbat en hel del med våra Proof of Concept-projekt och hennes kompetens ligger ju framförallt på användarsidan, marknadssidan kan man säga. Claes har en teknisk bakgrund och kan IT-området, kan tekniken, kan se vad som är möjligt att göra. Sen har han ju samtidigt en erfarenhet av att driva affärsutveckling, både i små organisationer och i stora organisationer. Filip har ju den fördelen att han kommer relativt nyligen från studentvärlden, va? Och han kan liksom vittna om vad vi gör ur ett studentperspektiv, vilket naturligtvis är lite svårare för oss att göra. Anders Nilssons roll är väl att hålla ihop BTH Innovation på ett bra sätt. Det är en nybildad organisation, kan springa på de här barnsjukdomarna med du har flera olika verksamheter. Hur synkroniserar du verksamheterna? Hur hittar du en strategi för verksamheten? Där har du Anders Nilssons roll. Man kan säga att han jobbar i de senare faserna av affärsutvecklingsprocessen. Så att om Claes och Anna jobbar mer med konceptutveckling och får fram en affärsplan, så jobbar Anders i nästa steg när man ska söka kapital, när man ska få ytterligare stöd. Och det underlättas av att han då är utlånad på 50% till inkubatorn. Och då fungerar han som en brygga mellan vår verksamhet som är någon form av förinkubator och den inkubator som finns i länet.